Hej allesammans och välkommen till en ny video på min kanal. Det är så roligt att vara tillbaka i liksom the groove igen med videor. Och idag ska vi nämligen göra en superkul video. Vi ska fokusera på märket Makeup Mecca, som är ett jättebilligt, väldigt prisvärt märke från Norge. Jag har gjort massor av videor tidigare. De är liksom väldigt duktiga på att göra typ dupes på dyrare märken och så. Jag har bland annat den här idag. De har släppt de här bronzer, blush och highlighter dupesen på Charlotte Tilbury's som vi ska jämföra. Och den här videon då kommer jag alltså jämföra ena halvan Makeup Mecca och andra halvan likvärdiga produkter eller etc. på den andra halvan, och det tänker jag att vi ska göra idag. Och jag har gjort en hel del betalda reklamsamarbete tillsammans med Makeup Mecca på min Instagram. Det är en liten stund sedan nu, men jag har gjort väldigt många och jag tycker extremt bra om Makeup Mecca. Och jag vill bara poängtera det, eftersom jag har gjort så mycket reklamsamarbeten till Makeup Mecca, att det här inte är det. Jag vet att jag aldrig behöver förklara mig för er, men när man har gjort så mycket betalda reklamsamarbete tillsammans med ett märke, så tycker jag att det känns lite bättre att bara disclaima det. So that's why I'm doing it. Nu sätter vi upp min lilla lugg, och sen ska vi då köra alltså halva sidan Makeup Mecca, halva sidan den produkten som jag tycker de har dupat bäst. Innan vi hoppar in i Makeup Mecca-delen så kommer jag att fuska. Jag har redan gjort mina bryn som ni ser. Vi har redan pratat så många gånger om att brow glueet ifrån Makeup Mecca är identiskt med NYX brow glue. Och det har inte ändrats, den är fortfarande sjukt lik. Makeup Mecca har flera stycken fina ögonskuggsbaser som jag verkligen tycker om. Den som jag tycker mest om, som jag tyvärr inte kommer ihåg vad den heter nu, den är slut här hemma, och den var slut när jag beställde de här nya liquid grejerna. Så jag kör lite av min favoritögonskuggsbas, Gloss God's That Base. Ni vet ju att det här är liksom the chisel. Det här är det jag använder every single day of my life. Jag går alltid in med en svamp efteråt för att suga upp överflödig produkt, och jag använder givetvis Makeup Meccas lilla svamp. Just den här färgen är ifrån adventskalendern faktiskt, 2022. Så vi ska ju då göra någonting på ögonen, och jag tänkte att vi skulle använda den här. Det här är Choco Fudge. Den här är ny, den ser ut som att den aldrig använder, och det är för att den inte är det. Men jag råkade faktiskt glömma min sån här i Stockholm på hotellet sist, och det skulle liksom kosta mer för dem att skicka den till mig än att beställa en ny. Så jag beställde faktiskt en ny senast när jag beställde då de här nya grejerna. Och alla sakerna som jag pratar om i den här videon är saker som jag har testat ganska mycket då, förutom de här Charlotte Tilbury dupesen som I'm very excited about. Så här ser den alltså ut. Det är en perfekt varm, inte för varm dock, alltså här har vi två lite kallare skuggor, men varm, neutral, brun med mycket fina skimriga bronzer. Och vad påminner den här om väldigt mycket? Jo, nämligen Natasha Denonas bronspalett. Och ja, de är inte identiska, men de är faktiskt vansinnigt lika. Och jag tänkte att vi skulle göra någonting med de här idag. Och som sagt, de är inte identiska någonstans, men jag tycker att du kan få väldigt, väldigt samma vibe. Och Natasha Denona kostar 800 någonting kronor, och jag köpte den här ifrån Makeup Mecca för typ 80, när det var något erbjudande som Makeup Mecca typ alltid har. Jag kan också säga det förresten, apropå betalda reklamsamarbeten, att koden Margareta25, är det 25? Jag tror att det är det. Jag blir osäker. Funkar typ alltid, alltså den är alltid igång, för att jag har haft så mycket samarbete med Makeup Mecca. Jag tjänar inga pengar på koden, men de har tillhört mina, vad ska man säga, tidigare samarbeten. Så Margareta25 ger 25% av, och det gäller på alla ordinarie priser på Makeup Meccas hemsida, I think. Så, nu hoppar vi in. Först så tar jag en stor fluffig pensel på båda ögonen givetvis, och använder Sweet and Salty ifrån Makeup Mecca och Santan ifrån Natasha Denona. Och Natasha Denona här har fått mitt eksemöga. För er som vet så har jag eksem på mitt vänstra ögonlock, och har haft väldigt, väldigt länge, hela mitt liv faktiskt. Och det kommer att gå lite, och just nu så är det inte jättebra. Så vi ger en liten ursäkt till Natasha Denona. Jag ska dock säga dock att jag tycker lite, lite bättre om färgen på Makeup Meccas variant, som är lite varmare och härligare. Men det är väl bara personlig preferens. Det är den som är likast i paletten i alla fall. Sedan så går jag in med Toffee på Makeup Meccas sidan och färgen Beach på Natasha Denona sidan. Och tillsammans står de här första två skuggorna på varje öga, så blir de otroligt, otroligt lika. Jag skulle som sagt säga att Coco från Makeup Mecca är lite, lite gulare de här tonerna, medans Natasha Denona är lite mer bronsig i basen, alltså lite, lite rödare i basen.
Men de är otroligt lika och väldigt fina, if I say so myself. Sedan så kör jag ögonskuggsbasen som jag använde för att skära ut ett half cut crease. Vi ska göra det enkelt för mig. Det är många steg i en sån här video ändå när jag ska jämföra och prata om så många produkter. Så vi gör det inte svårare än vad det behöver vara. Jag tar ögonskuggsbasen. Du kan också köra concealern. Båda concealerna som vi kommer prata om sen går alldeles utmärkt till det här steget. Men jag kör ögonskuggsbasen för att jag ändå har den. Och sen så kommer jag skära ut ett half cut crease på båda sidorna innan vi fortsätter med ett skimmer eller två. När jag då har skurit ut mitt half cut crease så kommer jag gå in med skimmer. Och jag har valt Salty Caramel på Makeup Mecca sidan. Och färgen True Copper på Natasha Denona sidan. Och jag ska säga det här nu, jag har använt båda de här ganska mycket. Jag ser legit ingen skillnad på dessa två sidor alltså. De är helt vansinnigt lika. Alltså kolla hur lika dessa ögonskuggor är. Ni kan inte säga till mig att det är en stor skillnad. Alltså det är det inte. Det är helt sjukt faktiskt. Så jag tycker så, alltså jag tycker att det är en solklar dupe. Om du inte vill lägga 1000 lappen, nästan inte riktigt 800 på Natasha Denona, så tycker jag att Makeup Mecca alternativet är helt vansinnigt bra. Men alltså jag älskar Makeup Meccas ögonskuggor. Jag tycker att alla ögonskuggor som de har gjort i den här nu är pappers lalala förpackningen är deras bästa. De brukade ha så många i den här varianten. De har släppt, de har tagit bort dem och släppt några nya och så. I'm not sure why. Men de är så himla bra verkligen. Nu tänker jag att jag tar bort det här, sätter på mig ett par fransar. Och sen kör vi basen. Och jag är så jävla taggad på att testa de här Charlotte Tilbury dupsen. Okej, nu när ögonen är färdiga. Ingenting superkomplicerat men väldigt fint tycker jag. Så tänker jag att vi ska göra basen. Och det första är ju såklart primer. Och ni vet ju vid det här laget att Milix Hydra Grip Primer är min absoluta favoritprimer. Det är liksom, det är, men det är alltså det är världens bästa primer i min mening. Och jag har testat allt känns det som. Och jag testar alla sminkmärkens dupes på den här. Alla som heter någonting med gel eller grip eller vad det nu är. Och Makeup Mecca släppte relativt nyligen, någon gång i höstas, den här som heter Gel Grip Primer. Och jag har redan testat den här såklart. Som sagt, de enda nya sakerna i den här videon är ju Charlotte Tilbury dupesen. Men jag har ju testat den här, jag har testat ut den här. Jag tycker att det här är en av de absolut bästa dupesen på Milk Makeups Hydro Grip Primer hittills. Och jag har som sagt testat ganska mycket. Den absolut bästa är, alltså dupen är Beauty Acts Grip gel, vad det nu heter, fuck. Men oavsett så tycker jag att Makeup Mecca gör en sjukt fantastisk liten dupe på den här. Så på min icke, nu byter jag sida på den här. På min Makeup Mecca sida så kommer jag alltså köra min Gel Grip Primer ifrån Makeup Mecca. Och på den andra sidan kör jag Milix Hydra Grip. Och så ska ni själva få se. Det är svårt att se med primers men de är båda kladdiga, återfuktande och får sminket att hålla otroligt bra. Jag vill bara hoppa in och säga att de sista gångerna jag sminkat mig så har jag blivit röd så här och undrat vad det var. Men nu hade inte jag smörjt in mig på ganska länge. Och jag insåg att det var de här ifrån Gunry. Det är alltså bara Makeup Wipes som jag bara tog bort överflödet på. Och sen skulle jag lägga kräm och såg att det blev rött. Så det här är alltså inte sminkprodukten utan det är de här. Så jag ska direkt slänga de här papperskorgen nu. My goodness, jag undrar vart det var. Jag har undrat vad det har varit för någonting. För att jag har liksom inte testat någon ny hudvård och ingenting. Som ni ser här nu på de här, eller jag hoppas att ni ser, båda de här sidorna är kladdiga. Milk ser lite kladdigare. Och jag tror att det har att göra med att Gel Grip Primer från Makeup Mecca är lite tunnare. Och därför lite vattningare om man ska säga. Medan Milk Hydra Grip är lite ja men tjockare konsistensen och ger lite mer grip. Men jag tycker att det är en sjukt bra dupe. Och den stora skillnaden här är också att Makeup Mecca har inte svin mycket produkt. Det är 15 ml här och i Makeup Hydra Grip så är det 45 ml. Så tre stycken sådana här på en sån här. Så tänk er för att billiga prisvärda produkter är inte alltid billigare, förstår ni? Rent millilitermässigt så är typ Milk Makeups billigare. Och eller billigare eller typ ish likadant. Så tänk på det bara. Med det sagt, Makeup Mecca har ju grymma erbjudanden väldigt ofta. Så that's fine. Foundation, jättesvårt. Makeup Mecca har jättemånga bra foundations. Alltså många utmärkta foundations faktiskt. Min absoluta favorit är ju den här. Det här är Soft and Dewy Hydrating Foundation. Och jag har ju nyligen börjat använda Lumen igen på eran förfrågan. Och jag tycker att de här är ganska lika. Kanske inte identiska men lika. Det här är Lumines Invisible Instant Glow Beauty Serum. Båda är väldigt tunna. De har samma droppflaska.
tunna, lätt att applicera, väldigt återfuktande och så. I Soft Dewy Hydrating Foundation har jag Chai Latte och i Luminous Instant Glow Beauty Serum så har jag Universal Light. Och de som sagt applicerar väldigt fint, de återfuktar båda väldigt mycket och de sitter fint faktiskt hela dagen, båda två, which I really like. Alltså gud, du har dem bredvid varandra på ansiktet, de är sjukt lika alltså. Jag hade samma svamp, men alltså det påverkar inte resultatet speciellt mycket ska jag säga. Men alltså, kolla bara. Oh, wow, som sagt jag är lite röd här men det kommer snart att försvinna förhoppningsvis. Men alltså, wow, den är så lik, jag visste inte. Att det här var, att de var så himla lika. De har samma amount of glow, de har samma täckning, alltså lite uppbyggnadsbar men kliar lite här. Lite uppbyggnadsbar men väldigt väldigt tunn, väldigt återfuktande, sitter väldigt fint på huden och de sitter fint på huden hela dagen. Det här var en riktigt riktigt bra dupe om jag får säga så själv. Det är inte jättestor prisskillnad men återigen, alltså sist jag fyllde på med den här makeup mecka då köpte jag liksom för 30 spänn. Ja, jag älskar den så mycket. Ja. Så är det med det. Vi ska bara köra en runda med setting spray på ansiktet. Och setting sprayen är från Makeup Mecca som vi ska prata om i den här. Det är Makeup Meccas Set och Care setting spray. Den är relativt ny, jag köpte den någon gång här innan jul. Och sedan är det, den kommer jag köra mot Kaja That Dewy Look. Och här får ni ta lite på mitt ord istället för, det får ni alltid göra, men istället för att se resultatet, för du kan inte se tvär mycket när det är, vad heter det? Du kan inte se tvär mycket när det är en setting spray, vad ska ni se liksom. Men de är väldigt väldigt lika, återfuktande, lystgivande, sitter fint under makeup, på makeup, under tiden du gör din makeup. Jag har använt den här för makeup mecka väldigt mycket, jag gillar att den är ganska liten, den har bara 45 ml. Och Kaja ser 100 ml, otroligt stor skillnad, men jag gillar den lite mindre flaskan när jag ska resa och så. Båda är så bra i alla fall, jag är verkligen, det här är en av mina favoritprodukter från Kaja Cosmetics, punkt. Alltså jag tycker att den är helt vansinnigt bra, är det någonting de har lyckats riktigt bra med så är det deras setting spray. Och den här från Makeup Mecca är sjukt trevlig också. Så verkligen en oväntad men trevlig dupp verkligen. Nu låter jag ansiktet torka helt innan vi äntligen ska få testa de där Charlotte Tilbury dupp sen. Jag tror ingen sminkintresserad person på hela jordklotet har missat Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless, olika sådana här wands. Det är alltså contour wanden, det är spotlight highlighten och det är pink gasm beauty light wand. Och om de här är bra, om det här är till dupe, alltså det här är de enda produkterna i den här testet, jämförelsen, dupe video som jag inte har testat. Och om de här är bra, om de här är bra, om de här är bra, då kommer jag dö. Nej, det kommer jag inte, men alltså wow, I'm so excited. Så de här heter alltså Blush Creamy Wand, Highlight Creamy Wand och Bronzer Creamy Wand. Och de har bara Shady Brown, Halo U och Peachy Pink. Och det är allt jag vet om dessa, så jag kommer att applicera dem tillsammans med Charlotte Tilbury på ansiktet. Alltså jag är så taggad, I don't even know anymore alltså. But it's gonna be real good, I think. Jag säger det här och nu, de är inte samma, alltså no way, inte i formula, inte i färger, ingenting. Svaret är ja, resultatet är ganska likt på ansiktet, speciellt när jag har använt alla tre färgerna utav alla tre om man säger. Den största skillnaden är blushfärgen på Makeup Mecca. Med det sagt, som sagt, fan jag vet inte om jag inte gillar resultatet på Makeup Mecca sida lite mer alltså. Jag vill jättegärna höra er åsikt om det här. Som sagt, det är första gången jag testar. Är det lite obra? Oj då. Det var tydligen mycket färg kvar på min pensel, låt mig bara förlåt att jag sabbar allt nu. Men som sagt, det är första gången jag testar Makeup Mecca sidan, fan de är lika alltså. Om ni vill ha alla tre, de är löjligt lika alltså. Ni kan typ inte se skillnaden på de olika sidorna alltså. Fan de är fina alltså. Okej.
Makeup Mika did this. Jag ska också ha lite concealer på mig, tänkte jag. Jag känner typ inte att jag måste ha det svinmycket. Jag känner som att min hud är väldigt fin. Jag är ganska rosig just nu, men jag tror att det är fortfarande på grund av den där lilla typ allergiska chocken, för jag är liksom lite röd här. Men det lägger sig säkert framåt slutet. Det vi ska jämföra idag, och det här var svårt. Jag hade typ ingen concealer som jag tycker är skitlik dem ifrån Makeup Mika. De är lika, ja, men inte skitlika. Men jag har tagit Daily Silk Second Skin Concealer, som är en solklar favorit. Och den har jag tyckt är ganska lik sådär, bara när jag satt och rannsakade mig själv, Ilias concealer. Och Ilia har en concealer, och jag har den i färgen Burdock. Jag har Silk i Daily Silk, och jag tänkte att vi kunde jämföra dem tillsammans. Och jag tycker bara av att swatcha lite, tänka efter vad jag har gillat, hur de ser ut och så, att de är ganska lika. Och jag föredrar nog tubconcealern ifrån Makeup Mecca förpackningsmässigt, för att det är väldigt lätt att applicera med en liten tub. Spontant skulle jag säga att om du gillar Ilias concealer, då kommer du definitivt att tycka om Makeup Meccas. Jag tycker faktiskt att Ilia lägger sig till och med lite mer under ögonen än vad Makeup Meccas gör. Jag kan inte riktigt säga om det är så. Det är bara mitt första intrycksmässigt, så upplever jag att den ser lite tyngre ut. Det kan ha varit mängden, det kan ha varit appliceringen, det kan ha varit att jag är torrare på det ögat på grund av mitt eksem. Det kan vara så många olika saker. Som sagt, det här är ju inte någon direkt, ni vet, vetenskaplig redovisning, förstår ni, utan det här är ju bara my first impressions, eller saker jag tänkt på, eller ja, men ni fattar vad jag menar. Men alltså, min bas ser ju så snatched ut, alltså. Så snatch. Jag tänker skita i puder idag. Jag har pratat i många dupvideor om Makeup Meccas puder. Jag tycker att de är fantastiska. Många är väldigt, väldigt bra. Utan vi ska hoppa över till läpp. Och det här är inte heller en exakt dup, men en väldigt efterlängtad sådan. Kaja släppte förra året. Nu blir det ju då 2020. Eller är det 2021 måste det bli. Förlåt, nu är det 23 eller? Välkommen till förvirringen. Det här är alltså Kaja Cosmetics, deras lip oil. Och det här är i färgen Golden Gloss. Och under förra året blir det då, 2022, så släppte Makeup Mecca lip oils. Och det här är i Goldie. Och som ni ser, de här är inte identiska på något vis. Men formulamässigt, och den här lilla applikatorn som ni vet att jag hatar på. Alltså, jag gillar den här. Jag gillar, det är samma applikator på min favoritläppolja som är från Clarins. Men den från Kaja går inte att öppna utan att spilla överallt, vilket är synd, för Kajas lip oil och lip gloss är chef's kiss. I'll be damned, kolla skillnaden i förpackningarna. Men ser ni verkligen en tvärstor skillnad på mina läppar? I don't think so. Och jag kan säga det här och nu, de känns identiska. Inte stor skillnad alltså. Jag gillar i alla fall de här jättemycket. Det här handlar inte alltid om att man inte behöver handla det dyrare alternativet, utan att det är så kul att det finns ett billigare alternativ. Avsluta hela sminkningen med lite till setting spray. Och där har ni alltså min halva Makeup Mecca, halva dupes. Och sjukt likt, om jag får say so myself. Och jag är faktiskt i chock över de här Hollywood Flawless Charlotte Tilbury dupesen. Alltså, de är ju inte i närheten av samma prisklass. Och är resultatet så här likt och så här bra? Ja, you win. Makeup Mecca, you win. Alltså, jag tycker i alla fall så mycket om Makeup Mecca, så jag tycker det är så jättekul att göra såna här små videor, såklart. Jag vet att ni tycker om Makeup Mecca också. Det ser jag i mina kommentarsfält. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni gillade den. Jag har inga reklamlänkar till Makeup Mecca. De använder inte det. Så det är bara att gå in och handla på deras hemsida som det är. Jag hoppas att ni har gillat videon. Glöm inte bort att prenumerera. Lämna jättegärna en kommentar också om ni gillade den här videon, så gör jag fler i framtiden. Tack för att ni kikade idag. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då!